TikTok lämnar den 22 maj in sin stämningsansökan mot den första delstaten som förbjuder videodelningstjänsten. Det kinesägda företaget hävdar att förbudet strider mot företagets och användarnas rättigheter enligt första tillägget. Enligt stämningen skulle ett förbud strida mot handelsklausulen i den amerikanska konstitutionen och är förbjuden av federal lag, eftersom det inkräktar på frågor som uteslutande faller inom den federala sektorns ansvarsområde. Det är den andra stämningen sedan förbudet tillkännagavs. En grupp av 5 TikTok-användare som åberopade det första tilläggets rättigheter stämde Montana i förra veckan. Förespråkarna för delstatslagen är oroliga för att appen kan användas för att ge den kinesiska regimen tillgång till information om amerikanska medborgare eller för att sprida Pekingvänliga budskap och felaktig information för att påverka allmänheten. En talesperson för justitiedepartementet i Montana uppgav att det kinesiska kommunistpartiet KKP använder TikTok som ett verktyg för att spionera på amerikaner genom att samla in tangenttryckningar, personlig information och användarnas positioner. En grupp lagstiftare från båda partier i den amerikanska senaten samt cheferna för FBI och CIA har alla sagt att TikTok kan utgöra ett hot mot den nationella säkerheten eftersom det Pekingbaserade moderbolaget ByteDance verkar enligt kinesisk lag. Kinas nationella underrättelselagstiftning kräver att företag samarbetar med KKP för statliga underrättelseverksamheter. Förbudet träder i kraft den 1 januari nästa år. Den förbjuder nedladdning av TikTok i delstaten och kommer bötfälla appbutiker eller TikTok med $10,000 per dag om de gör appen tillgänglig för personliga enheter. Påföljderna kommer inte gälla användare. Förbudet i delstaten kommer vara ogiltigt om plattformen säljs till ett företag som inte är baserat i ett land som betecknas som en utländsk fiende.